SEB är en smutsig bank. Vi vill att alla kunder i SEB ska veta den sanningen. Den som ni, SEB, inte talar om själva. Att sedan Parisavtalet 2015 har SEB valt att investera och låna ut cirka 158 miljarder kronor till fossilbranschen. Uppgifterna om det är hämtade från fairfinanceguide.se. Varför fortsätter ni i SEB att nu lånefinansiera fossilindustrin? Det ni faktiskt samtidigt gör är att ruinera vår jord, våra livsmiljöer och våran framtid. Gör gärna era affärer, men inte på vår bekostnad. Vi säger att ni, SEB, ni finansierar förödelsen på vår planet. Uppgifterna om det här finns att hämta på fairfinanceguide.se. Trots att det står i deras egna riktlinjer att fossilbolag ska undvika utvinning i Arktis, så har de nu lånat ut 11,2 miljarder kronor till företag som borrar efter olja i Arktis. Detta är rent och skärt vansinne. Det är som att arbeta för att vi inte ska ha en planet som går att bo på i framtiden. Det drar åt helt fel håll och borde vara kriminellt i den situation som vi lever i idag. I de fonder som Swedbank har med på sin gröna lista tillåter de fortfarande upp till 50% naturgas. Men naturgas är samma sak som fossilgas och är precis lika dåligt som kol eller olja. Swedbank betecknar detta som en nödlösning. Det är inte en lösning överhuvudtaget. Är Nordeas utlåningar på många miljarder till gas- och oljebolaget ConocoPhillips som har sitt huvudkontor i Texas. De använder utvinningsmetoder med extremt hög klimat- och miljöpåverkan som oljesand och fracking. ConocoPhillips var också pionjärer på den norska oljemarknaden, där de etablerade sig redan 1965. Så sent som den 22 december 2020 hittade ConocoPhillips nya betydande oljefyndigheter i Norska havet. Det är långt ifrån rimligt att Nordea stöder denna och liknande verksamheter. Vi, jordens människor, behöver att ni satsar på för jorden hållbara och uppbyggliga alternativ istället. Bankerna har en avgörande roll för om vi ska lyckas klara av att nå Parisavtalets kritiska mål. Att begränsa uppvärmningen till 1,5 grader. Nordea tycks dock sätta pengar långt före natur och överlevnad. Ni har fortsatt att låna ut hela 151 miljarder kronor till fossilbranschen efter att Parisavtalet undertecknades.